Du står i en stillastående buss och håller inte fast dig någonstans. Plötsligt startar bussen och kör iväg. Du kanske då ramlar bakåt i bussen. Förklara detta med hjälp av Newtons lagar. Det är Newtons första lag som är den lagen som påverkar oss. Det är tröghetslagen. Vi har alla en tröghet. Vi har ingen friktion på oss när vi bara står. Så det är bara fötterna som står kvar i marken medan de andra ramlar när bussen rör sig framåt.